back to bed. Yeah. Whoa. Vad står det där? Vad kan du se vad det är för ord? Käsa. Käsa. Åh, vad bra! Ska ha lite mer kärn. Åh, kolla. Att vi borde ha när vi har röster också lägger till. Mm. Sånt här. Ja, ah, men nu håller ni fan köften för nu, nu är det jag som är pappa nu och jag har bytt kanal. Häll in bort. Vart är mobilen? What the fuck? Vänta. Mobil. Vänta. Det är så lågt. Ja, det är fan Simba! Simba! Okej, så. Där, perfekt, perfekt. Där, där. Mama. Mama. How was grandpa and grandma? Like? Jag känner mig så liten. Men du ska inte titta på mig! Vi börjar skriva så här. Jag har inte så din munsyntax. Ser du? Okej, vi kör med min. Okay, jag ska ju prata. Ja, men inte när du kommer. Du bara... Shit, yeah. Jag fick... Ja! Ja! Kom igen, Melissa. Tryck ut den ut. Kom igen, det här klarar du. Min här bak, liksom, man tänker efter. Man måste ju vara typ så här. Jag gör så här att få... Fan, ska jag se ut då? Pusha. Ett. We're doing it. Jag ska komma ut ännu mer när du inte fattar. Och då ska jag falla där. Ah, för då gör jag bara så här. Okej, nu. Ner. Spela med. Ner. Ned. Nej, det var ju så fint. Får du bara falla ihop någon gång när du känner för det. Okej, du ska vara så här. Oh my god, det ser ut som en mini Justin Bieber. Okej, okay, kör. Okej. Okej, en del.
bättre att kunna komma ihåg när det är. Nej, du måste se mer allvarlig ut. Nej. Det står så här. Vad arg. Ja. Ja, nu då? Nu, stäng gardinerna. Så det blir mörkare.